Hej och välkomna till det fräcka, fräna och fräsiga programmet En ska bort, där jag och Jeppsson kommer visa musikvideos. Jag kommer ha tävling där man kan vinna en kameramobil. Och sen så har vi även en gäst. Kvällens gäst såg ut så här när hon var väldigt liten och lite äldre och lite äldre. Nu är hon 22 år och hon är hetare än hetast. Så här ser hon ut i sin senaste filmroll. David Beckham skulle ta med. Han är snygg. Den är snygg. Ja, vi skulle passa ganska bra. Han är vältränad. Alltså, han har lite blonda slingor. Han byter frisyr ganska ofta med page-aktigt. Lite backslick. Alltså, han har haft flätor och han har haft allt möjligt. Han har rakat. Ofta väldigt sportig stil och väldigt trendig och så modemedveten. Hej och välkommen Sanna Bråding. Tja. Hej, vad skojat du med. Ja, det tycker jag också. Du, vad var det vi precis fick se här? Vi fick se något klippa från en film. Det är från min nya film som har premiär på fredag den 17:e, som heter Ett hål i mitt hjärta av Lukas Moodysson. Ja, kan du berätta något snabbt om det bara, eller vad tror du? Nej, jag vill hålla det hemligt alla som vill gå och se den. Men den är lite speciell och ska bli väldigt kul att se reaktionen på folk. Okej, vi håller det hemligt så länge då. Får vi vänta till den 17:e? Ja, det blir bättre så. Ja, du, vet vad? Du är vår första filmstjärna här. Jaha. I En ska bort. Så därför har jag en massa goda filmer här. Och bakom varje film så finns det någon slags fråga eller en uppgift. Okej. Och så, men du kan väl säga något nummer mellan 1 och 10? 4. 4. 2, 3, vad har vi här då? 4. Jag vet. Här låg det tydligen en film som var Rules of Attraction. Okej. Okay. Det var ju rätt sjukt. Och här står det regler, regler, regler. Och då står det berätta reglerna i En ska bort, Sanna. Absolut, det kan jag göra. Jeppsson kommer spela 4 musikvideor för er som varav 3 har anknytning till mig. Men en har det inte. Så ni ska ringa in och rösta på vilka som ska bort. Exakt. Mm. Alltså, vi kommer visa 4 videos. 3 kan kopplas till Sanna och En ska bort. Och vi börjar givetvis direkt med första videon. Och det är Infinite Mass med The Thief. Och det var ju första videon ut i tävlingen. Och undrar om den här kan på något sätt kopplas till Sanna. Hallå Sanna. Hallå. Du, jag har ju en massa filmer här bak. Ja. Där det är lite hemliga meddelanden bakom dem. Ja, det är spännande. Kan du välja ett nummer mellan 1 och 10? 6. 6 då ska vi se här. 3, 4, 6. Där har vi det. Nu blåser vi snuten. Ja. Har du någon bil? Nej, det har jag inte. Du har inte någon bil? Nej, och jag har ingen körkort heller. Nej. Och vet du vad? Jag har inte heller någon bil. Ja, men vad skönt. Ja. Men jag har en vän med en bil. Och då tror jag att nästa person också har Håkan Hellström när han kommer här. Den var snygg, va?